Här sitter Henning, Henning Skogqvist, i sitt kök med alla sina pinnar. När du kör från Niemisel mot Gunnarsdjupträsk så passerar du Fredrikafors, en samling gårdar bara. Och där låg en gång ett vackert hus omgivet av de rakaste furor man sett. Och med en vacker förstukvist. Och plötsligt står han bara där, Henning. Han krattar och håller fint på gården. Och här på förstukvisten, ja, bron som vi säger. Här regerar kung Henning, skogarnas konung. Hej, jag heter Staffan och är fotograf. Får jag ta några bilder på dig och ditt fina hus? Ja, visst. Och direkt så tar han med mig mot några unga tallplantor ute på gårdsplan. Han berättar om sin filosofi om att skapa vackra, resliga, raka träd med bara handens kraft. Titta här, den här stackaren blev krokig. Han skulle ha fått hjälp att räta på ryggen. Ja, efter en lång och snörik vinter så blir ju många grenar böjda och trötta och då kommer Henning med sin ömsinta hand och hjälper till lite grann. Det tar tid, men om åren får gå så skapar man en fin och rak fura med handkraft. Titta, mot husväggen står en vadderad stege som Henning går runt med i sin skog. Vänta nu, hör Henning fågelsång. Jo, han reser stegen försiktigt för att inte skada barken och sen klättrar han upp för att försiktigt såga eller bryta av de nedersta grenarna. Han stamkvistar för en vackrare och värdefullare skog. Henning vill inte vara arbetslös, så nu ägnas mycket tid åt att göra tändved till vedspisar och kaminer. Av gamla kvistar som han samlat in och av bräder och träbitar så spintar han upp allt med en myras envishet. Det finns pinnar på bron och i farsten och i hela huset. Köksbänken är full och han packar allt i återvunna mjölk, fil och kaffepaket. Han fyller plast och sillhinkar, lådor och kartonger. Men han säljer inte. Nej, han ger bort till vänner och bekanta. Gratis och med ett leende. Och när man sitter på bron och vilar och njuter, är inte ålderdomen ändå bäst? Så minns man en dag för länge sedan. Släkt och vänner samlade. Man fick så många fina stunder att minnas. Men det gör samtidigt ont, för där finns ju saknaden också. Vart tog alla vägen? Ja, ensam blir man, fast man kanske ändå inte känner sig ensam. Jag vet inte. Man både minns och glömmer. Henning, får vi titta i ditt fotoalbum?
Här är ju liksom ditt kvittensblock på livet. Lite grann av vad du gjort och vilka du kände. Och om det här var dåtidens Facebook, ja, då hade du många vänner i din Facebook. Och den vackraste av alla bilder i ditt fotoalbum, även om den är oskarp på dagen, är en bild tagen mot väggen utanför ditt köksfönster för länge sedan. En vän. En förälskelse. Åren går. Behöver man en klocka för att mäta tiden? Eller räcker det med droppet från en istapp? Eller flyttfåglarnas fara och komma? Världens mittpunkt låg nog här på bron, känns det som. En knutpunkt i din tillvaro, tror jag. Allt utgick härifrån och mycket hände här. Kärleken är vacker. Kärleken är vacker. Och du har gjort alla dina plikter. Till exempel under andra världskriget så vaktade du ett dynamitförråd nere i Niemisel. Minns man ett namn? Minns man en doft av sommar? Minns man doften av en mjuk kind? Man både minns och glömmer. Man både glömmer och minns. Nu ska vi plocka bär. Och den där eländiga sandalen som bara glappar och krånglar. Vilken underbar höstdag. Och så gott om bär. Och gott om raka träd också. I din skog, Henning. Lingonflickor och blåbärspojkar. Ja, nu vill Henning visa upp sitt diplom för felfria mjölkleveranser. Diplom 1 för 3 års visad skicklighet och ansvarskänsla vid mjölkens behandling i Ladugården tilldelat 1978. Bra jobbat, Henning. Och måsen, som oväntat mitt i en smällkall vinter, hade landat i byn. Jo, jag tror att du sa att det var på 30-talet som den troligen blåste in från norska Atlantkusten vid någon storm. Och någon från byn hämtade bössan och sköt. Och du, Henning, lät stoppa upp den. Den varma mössen som alltid ligger på måsen där, ja, det ser ju ut som den tillhör måsen på något sätt. Ja, kallt var det. Här på ännu en bild ur ditt fotoalbum så ser man barn från trakten samlade kring juletid. Är inte barndomen ändå bäst? Och pojkar växer upp och blir män, och flickor blir kvinnor, och alla skingras sedan ut i vida världen, och alla gör sina liv. Familjer och arbeten, flyttar och far, släkt och kamrater, och utflykter och upptåg, vänner och förälskelser och allt vad man gör i livet. Thank you.
Men nu är både du och huset gamla. Taket regnar in och skorstenen går inte att elda i. Och en dag, ja, då har man uträttat allt. Då tackar man för sig och reser vidare, så är det bara. Men vi tar hand om de pinnar du lämnat efter dig. Och en dag så ska jag prova att böja någon riktigt krokig tallplanta jag ser. Och verkligen njuta av all fågelsång. Och njuta av livet. Är ändå inte hela livet ändå bäst?